Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Radek, varmt välkommen till Örebro. Ja, tack så jättemycket. Det är roligt. Hur har första timmarna varit här på plats? Ja, det var jävla roligt med grabbarna, träffa grabbarna. Så jag är så jätteglad att alla är så bra killarna. Så ja, vi kämpar på. Känner du några killar i laget sedan tidigare? Ja, jag känner Emil Larsson och Marenis faktiskt. Jag spelar med han en vecka i Vita Hästen. Så jag känner han och Emil. Jag spelar med Emil i Luleå. Alla som inte har stenkoll på dig som spelare då, Radek. Hur skulle du vilja beskriva dig själv ute på isen? Jag tror jag är snabb. Jag är snabb spelare och... ska jag säga, ja. I working hard. I'm really working hard and do everything for the team to make the win the team. So I would say like that. Match redan ikväll med ditt nya lag. Hur ska det bli att kliva in och spela mot HV71 ikväll? Ja, men det kommer att bli roligt. Det kommer att bli spännande. Så HV är bra lag, men jag tror vi är bättre. Så hoppas vi ska vinna idag. Härligt, Radek. Superkul att ha dig här och stort lycka till ikväll. Ja, tack så jättemycket. Jag är så jätteglad och tack så jättemycket.